13.32. Frågan är, Kristina påstår att andelen som är färgad är densamma i de två figurerna. Är det sant? Motivera ditt svar. Ska vi kolla. För den här figuren är det... Jag tar fram penna. Så har vi 3. 3 av 9. Och det motsvarar, om man kan förenkla den med 3. Så det motsvarar en tredjedel. Ska vi titta på den här. Har vi 4 av 4, 8, 12. Om vi förenklar det med 4. Så har vi en tredjedel också. Så hon hade rätt idag. Kristina. De är lika stora.